Det var i december förra året som Elsa Billgren berättade att hon väntar barn med sin kärlek Pontus de Wolf. Och Nu visar äntligen hemmaprofilen stolt upp sin gravidmage på Instagram. Till bilden skriver hon dessutom att hon nu är i vecka 31. Och Bebislyckan tycks uppskattas av hennes följare. Lyckönskningarna bara rullar in i kommentarsfältet.